Men frågan är hur mycket partiet har förändrats. Politiken vilar fortfarande på en uppdelning i svenska och invandrare. Och invandrare pekas regelbundet ut som brottslingar och våldtäktsmän. Och skandalerna har fortsatt. I förra valet tvingades en av partiets kandidater i Helsingborg avgå efter samröre med nazister. Samma öde drabbade partiets ledamot i Askersunds kommunfullmäktige efter detta telefonsamtal. Blåneger, det är Björn Lennartsson. Sluta spela den där förbannade negern som du håller på och rapar med fram och tillbaks. Det har stormat lika mycket kring Sverigedemokraternas bidragsgivare. 1998 bekostade Le Pens Front National i Frankrike tryckningen av en folder för hundratusentals kronor. När samarbetet avslöjades tog Sverigedemokraterna avstånd. Vi har idag inga formella samarbeten med något parti i något annat land. I samband med EU-valet 2004 var det dags igen. Nu var det den belgiska extremisten Bernard Mengal som finansierade en folder åt Sverigedemokraterna. Mengal står åtalad i Belgien för spridandet av rasistiska uttalanden. Det kommer en person från utlandet som säger att jag vill skänka massor med pengar till er till att ni ska göra ett utskick. Partiet är tydligen givetvis väldigt intresserade. Det är klart man vill ha pengar, vi har inga pengar. Vi behöver pengar. Sen så framkommer det uppgifter i media. Hade vi vetat den informationen från början, då hade vi inte tagit emot pengar från dem. Betalade ni tillbaka pengarna? Det hade vi inte ekonomiska möjligheter till, och det var ingenting som man krävde heller. Och skadan var redan själv, så det skulle inte förbättras någonting av det för oss, för vår del. Det är lite dubbelmoral. Nej, det tycker jag inte. Mengal krävde en motprestation för sina pengar. Han skulle själv vara med på broschyrens framsida. Vi är ett demokratiskt parti. Det är medlemmarna som bestämmer den politiska dagordningen. Det är inte, man kan inte köpa oss med pengar. Va? Men där lyckades han i princip köpa sig en plats på ett av era flygblad. Ja, det kan man väl säga då. Sen några år tillbaka har Sverigedemokraterna en ny hemlig sponsor. Internt kallas han för jultomten. Han har bidragit med upp mot 2 miljoner kronor. Nu vet jag inte varför man ska jämföra jultomten med de här övriga. Därför att, som sagt, vare sig du eller jag vet vem jultomten är. Det finns ju folk i partiet som vet vem det är, men han vill hålla det diskret då. Jag kan säga så mycket att det är inga tveksamma personer i sig. Men det är kanske just därför också som de inte heller vill förknippas så länge vi har den stämpel vi har. Men hur vet du att de inte är tveksamma när du säger att du inte vet vem det är? Ja, det kan man fråga sig. Jag kan inte se var problemet ligger någonstans heller, utan man, som jag sa, valhemligheten är helig i det här landet. Man måste ha rätt att stödja ett politiskt parti anonymt, och det finns inga som helst indikationer på att det skulle vara några extrema personer som stödjer oss med de här pengarna. Sverigedemokraterna har ingen skyldighet att berätta vem som ger dem pengar. Det saknas lagstiftning. Istället har de 7 riksdagspartierna en frivillig överenskommelse som innebär att de offentliggör sina årsredovisningar, men inte vem som bidrar med pengar. Sverige är idag i stort sett ensamma i Europa om denna modell. I Europa är det reglerat. Sverige har då ingen reglering givetvis, men sen är det några mindre länder. Alltså Schweiz har ingen reglering och San Marino och Malta har ingen reglering. Lars-Åke Ström var sekreterare i den utredning som för 2 år sedan föreslog att också Sverige ska införa en lagstiftning som bland annat innebär att alla givare över 20 000 kronor måste namnges. Sen dess har dock inte mycket hänt, framför allt på grund av Moderaterna som motsätter sig en lagstiftning med motiveringen att en enskildes rätt till valhemlighet måste vara överordnad principen om allmänhetens rätt till insyn. För kritikerna handlar det om att 2 centrala demokratibegrepp krockar. Den här typen av reglering finns ju i stort sett alla länder i Europa, och de är ju demokratiska stater, så att man kan nog säga att demokratin kan nog överleva med en sån här reglering givetvis. Ja. Sen håller jag ju med om att det är oerhört känsligt att göra en sån här reglering. Den måste göras med stor försiktighet. Men borde man inte få reda på vilka som stödjer? Jag menar, om jag skulle vilja rösta på er så kanske jag vill veta vilka som ligger bakom ekonomiskt. Ja, alltså, har man det kravet så finns nog inga partier över 1% att rösta på i Sverige. Tyvärr.
välkomna hit Maria Abrahamsson, ledarskribent.